What you want now? No worries. Idag ska vi gå igenom lite skämt. Läs upp lite skämt för det liksom. Ni vet hur det fungerar. Så, det är bara att se här. Till Jacob. Aha. Ja. Och tycker ni om det så gilla videon. Del den. Prenumerera. Tack. Vad sa Bellman när han blev skjuten i pannan? Nå, här var nära öga. Vill du gå ut med mig? Nä. Hör du ens vad jag sa? Jo, vill du gå ut med mig? Ja! Jag har goda och jag har dåliga nyheter. En båt med 230 advokater ombord har sjunkit. Inga överlevande. Vilka är de dåliga nyheterna? Vad gjorde blondin när hon fick reda på att 90% av alla olyckor sker i hemmet? När hon flyttade. 10 samer satt i en kåta då en av dem sa: Undra om det är någon skillnad på att sätta på en ren eller en fruntimme. Hör du? Fråga Ove. Han har satt på en fruntimme han. Nå, jo, du förstår att det var storken som kom med dig. Är du dum i huvud heller? Eller stavimlar jag kvinnor och du sätter på storki? Vad har Tobin och blöda utav helvete? Svar: en halv kattunge. Oj, är det mitens syn på kärlek? Jo, visst är det härligt att älska. Men man får ju så jävla ont i armen. Du menar väl inte att doktorn gav dig just precis 24 timmar att leva? Om du inte slutar jaga frun timmar? Jo. Hur kunde han veta så exakt? Nå, här var ju hans fru jag har jagat. Vad heter världens fattigaste kung? Konkurs. Jag kallas en manlig sjöjungfru. Nå, en sjöman såklart. Vad säger en blondin om du frågar hur det gick på IQ-testet? Nå, gick det riktigt bra. Jag fick 12 poäng. Det var allt för den här gången. Tack för att ni såg på. Och om ni vill ha mera så då... likea videon. Gilla den alltså med andra ord. Del den. Share den. Prenumerera. Do whatever you want. Comment down below. Kommentera videon. Ja, det gör ni. Och säg vad ni vill ha. Mer. Och sånt.